Hallå, hallå där hemma. Vad ska vi säga? Svenska oberoende buteljerare och Grythyttan whisky lovers. Ja. Oh. Kan vi säga? Ja, man får inte vara silent kan man säga. Nej. Vi ska ju göra någonting just nu som... jag tycker det här är så jävla häftigt. Ja, det är så galet. Att... Man blir helt lyrisk. Ja, vi har 6 glas var framför oss kan vi säga. Ja. Och vi har hela Silent Swede-serien. Här. Ja. Ja, det... Ja. Och som vi brukar hylla Grythyttan. Ja. Och det här är bara Grythyttan. Vad kan det bli? Ja. Nej, det är galet. Det är så häftigt. Och jag har varit lite chockad, för när jag tittade in på Systembolagsappen just nu, när vi filmar det här, ja, så finns alla med. Hur fan är det möjligt? Kan, ja, men det kan vara slut hos leverantören. Det har inte det är säkert slut hos leverantören, så ja, finns det någon flaska i något bolag. Ja, liksom. Så att det är inte helt konstigt. Men några av de två sista kan jag nu välja att tänka mig om tag i. Och, ja. Ja. Ja, vi får se det, vad vi tycker. Det rör sig om cirka 350 flaskor av varje. Mm. Som de fick ur de här faten. Liksom. Och alla är 200 liter fat förutom något skärre var större tror jag. Mm, ja, det är väl en batter då. Ja, den var väl större. Och grejen är att det här är ju allt är ju kokat hos Grythyttan. Allt är lagat på 200 liter eller mer fat. Ja. Det är olika fat allihop. Yes. 995 spänn per flaska. Ja. Bra, vilket jag inte säger ett skit om. För inte allt är fatstyrka. Och det är Grythyttan som är nedlagt. Mm, det är superhäftigt. Ja. Det är så unikt. Så att det är, ja. Ni som har det här hemma, grattis, säger jag bara. Jag tror den här serien kommer att kosta om några... 5 år. Hoho. Det är bråra priser. Det är bråra priser. Så att, nej, det här ser jag fram emot. Det ska bli, och jag är jätteglad att Elt Walter ville ställa upp. Ja. Och sponsra oss med det här så vi får prova det här. Alltså. Ja, jag vet, det är helt liksom, galet. Det är helt galet. Här har vi den första. Brandy. Brandy cask. Tack. Och det kan jag säga då. Vi kör brandy först. Mm. Den är lagrad mellan maj 2011 och juni 2018. Mm. Så det är 7 år då. Mm. På ett fat som tidigare innehållit brandy. Mm. 60,7%. Blå etikett. Släpptes den med. Där är han. Ex-brandy cask. Står det. Sen är det champagne. Jo. Ett fat som tidigare innehållit champagne. Den är gul. Lätt rökig, 16 ppm. 349 flaskor, 59,9%. Mm. Sen är det Sauternes. Yes. Också en 7-åring. Ja. Franska Sauternes-fat. 61,2%, också lätt röke. 352 flaskor. Och sen har vi något så speciellt som en fransk nyek. Ja, den har inte innehållit någonting tidigare. Men det var lite coolt. Väldigt coolt. 348 flaskor, 61,9%, lätt rökig. 16 ppm. Ja. Ja, Grythyttans lätt rökiga recept var ju på 16. Ja, rakt över sig på de som är... Sen har vi sherry. Ex-sherry. En 7,5-åring. Ja. 412 flaskor vart av den här. Lätt röka i 16 ppm. 55,7%. Starka grejer det här. Ja, allt det här är ju starkt. Och allihop kostar det 995 kronor på halv liter flaskor. Och sen har vi den sista. Som är på svensk nyek. Yes. Coolt. Ja. Vad säger man? Vilken högtidsstund. Vilken palett. Och alla är olika eklagringar. 4 av dem lätt röka, 60 ppm. 2 stycken orökiga. Ja. Mm. Ja, det här är ju... Ja, vi börjar med en orökig brandy då. Jag är ju inte religiös, men det här är fan nästan religiöst här. Mm. Gummi. Mm. Det är faktiskt det första jag tänker på. Ja, det är verkligen sådana toner, det är det ju. Gummi och man känner att det är ganska hög alkohol allt. Något annat kan man inte säga. Mm. Oh, det luktar bra i alla fall. Ja.
Och det smakar bra. Alltså, det här är oröken, men man får ändå en rökig touch-känsla av det. Var det oröken där? Var det inte det? Håll fan. Ja, det står ingenting. Nej. Men det är fan med eken, vet du? Ja, det är eken, absolut. Ja, det är ekbettet som lurar en. Det lurar en. Alltså, i doften är det inte speciellt, men i smaken så får man en sån känsla, men... Nej, den är... Det är gummi, det är inte bara gummi, det är bränt gummi. Alltså det är så att du börnar med en bil och du får den här brända gummidoften mot asfalt. Och så, gammal motorolja när du tömmer liksom, när du byter olja i bilen. Absolut. Det är så här bränd motorolja liksom. Ja, den är skithäftig. Åh, det är så jävla underbart. Ja, det är galet. Champagne. Mycket udda ska jag säga. Jag har nog bara druckit en champagne och lagar whisky. Då var det Macmillan. Som är prestige. Moment. Jag tror inte Prestige. Ja, Prestige kanske. Ja. Ja. Nu var det sötma här helt plötsligt. Ja, det. Vi går från mekgrop i en verkstad. Ja, precis. Till liksom... Till, alltså, vet du, jag måste återgå till den här branden. Du säger nu när jag känner doften... Ja. När jag var... Ja, hur gammal är man när man är, går i 8, 9, så här? Man är 15, 16? 13 till 15 år. Ja. Nej, 7, 8, 9. Eller så, 8, 9. Ja, 14, 15. Ja, då praktiserar jag på en motorverkstad. Ja. Kent Torn på motorverkstad. Ja, precis. Alltså, man fick ju bara tilldelat på det. Ja. Och då det luktade så här. Är det mekgropen? Ja, det luktade så här. Jag fick plocka så här en B20 liksom i delar. Och så ska jag sätta ihop det här också. Så att, nej, det var den här doften. Nej, det här är något annat. Jag håller med dig. Sötare, men ändå mörrigt som fasiken, skulle jag säga. Jo, men det finns en... Det finns en bubblig känsla. En ton som... är ganska ljus. Ja, det här var speciellt. Galet speciellt. Väldigt mycket ekigt, men lite sött. Det som är lite lustigt med det här tycker jag att det är samma... Det är samma mörriga känsla som en sherrylagring. Mm. Fast inga torkade frukter, ingen kaffe, inte de här liksom. Nej, jag håller med. De finns inte men med. Men det är sånt här gyttrigt, mörrigt ändå. Och vet du vad jag funderar på? Nej. Vilken sherry är man lagar på ekfat? Eller vilken champagne? Ja, den hade varit lite kul att veta. Absolut. För champagne brukar man inte lagra på ekfat, vad jag vet i alla fall. Den lagrar du på flaskorna. Ja, nej, inte jag heller. Mycket kul, men det är väldigt mycket ek i den här. Då. Mm. Fast den är skitspännande. Den är jättespännande. Den är helt annorlunda. Den är mörrig men ändå ljus. Förstår du? Alltså, det här mörriga, den här avgrundsdjupa oljegropen, den finns ju där. Ja, men den finns ändå ljus. Ja, jag vet det. Det är jättekonstigt. Ja, den blir lite... Och det är helt klart druvor, gröna druvor. Ja, det är det. Absolut. Ja, jag gillar den. Den var rolig. Sen var det Sauternes då. Sauternes. Sen ska vara 16 ppm, men vart är de? Ska jag säga. För i doften finns de då inte. Tycker inte jag i alla fall. Nej. Kanske man kan ana någon sån där... Någon liten bränd ton, men... Ja, nu kommer det. Nu kommer det. Lite järn. Det torr, blött järn. I smaken finns den. Absolut. Mm. Det är lite kryddig brändhet liksom. Men du, den här... Alltså, det här för mig... Alltså, det här är... Ja, mycket mer smak. Oj, oj, oj. Ja, visst, det är galet. Men, alltså, det här är lite schizofrent. Mm. Med sådana ljusa toner mot den här oljegropen alltså. Bilverkstad. Är du inne i champagne eller Sauternes? Ja, jag är inne i båda. Men framförallt Sauternes.
Det är väldigt speciellt alltså. Det är, ja, häftigt. Det, jag säger inte att det är dåligt, för det är det inte, utan det är bara häftigt. Men det är en schizofren upplevelse. Va? Doftar först på Sauternes och sen doftar upp på champagne. Alltså druvskal. Jo, jag håller med dig. Champagne är lite speciell, absolut. Det, Ja, vad var sen då? Franska nyäken. Franska nyäken. Oj, det här blir jäkligt spännande. Också lätt rökig. 16 ppm. Och säg inte nu vart det rökigheten i doften, för det finns inte där. Men jag tror att det är så här. Det här destillatet. Och det här, för att det har jag upplevt tidigare med de från Bergslagens utgåvor. Så rökigheten finns, känns inte i doften så jäkla väl i det här. Det känns ännu mindre här än i Sauternessa. Ja. För här kan du ana lite så här mineralisk blött järn, lite lätt kryddig rökighet. Men här... Men i smaken. Då kommer det. Ja, då kommer det direkt med de här. Det är ett jäkla spännande destillat. Fan vad jag skulle vilja dricka Bergslagens New Make. Ja, den skulle jag också vilja prova. Fan vad det skulle vara kul. Ja. Ja, du hörde det, Christian och gänget. Att, ja. Men känner du vilken speciell smak? Röken, mycket mer smaken. Ja, oj. Oj, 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 vad torrt det är. Ja, det är supertort. Ja. Ja. Dammar nästan i munnen efter smaken. Mm. Oj, oj, ja. Jag gillar den där också. Den där är annorlunda. För att om man jämför med den första... Oh. Det som är lite roligt med den här, det är just att det är en ny ek, för att det blir så här, supertort. Ja. Och det blir... Det blir bittert, men ändå gott. Ja, det blir det. Det är precis vad det är. Det är schizofrent. Ja. Det är galet. Alltså, jag tror att många skulle tycka att det här är överekat. Men jag tycker absolut inte att det är överekat. Nej, inte jag tycker inte heller. Men det är liksom så. Det är bittert, men alltså, jag tror att det är destillatet som är så jäkla karaktärsfullt. Det är det, vet du. Det är ett fantastiskt... Så att det liksom uppväger hela den där... Destillat. Nyeksbitterheten. Mm. Ja, det är galet. Jag ger mig på nästa, ja. Nu skär du. Skär du. Alltså... Det är också 16 ppm. Som inte finns i doft. Men de gör inte, det är bara att konstatera. Jag känner dem inte. Det finns den här liten, den mineraliska brändheten. Mm. Om man liksom verkligen söker. Ja, den är väldigt subtil. Ja, den är väldigt subtil. Fast smaken finns det där. Den här var lite grann kompis med, då kan jag se. Sauternes kanske? Ja, lite grann Sauternes. Ja, Sauternes är det. Fast den är lite sötare. Ja, fast den är sötare ändå, Sauternes. Mm. Alltså, den är lite kompis med den. Ja, det är. Den är väldigt kompis med den. Mm, ja, den är god. Absolut. Det är... Alltså, den här skitigheten, ruffheten, lädertonerna. Tobak. Ja, tobak och cigarren och ja, allt det här. Den är så pass stark i det här destillatet. Så att oavsett vilken lagring vi har. Ja, så finns det där. Så är den där. Ja. Och den är så tydlig. Ja. Den är så galet tydlig. Ja. Så att ingen av de här destillaterna, nu har vi en kvar, har lyckats sudda bort den här ruffheten. Nej, jag håller med dig. Och det är lite imponerande. Enda gången jag tycker att liksom fatet har tagit över handen, det var någon av Bergslagens första. Kärredalingen. Ja, någon av de här. Nummer två, eller? Ja, jag kommer inte ihåg vilken av dem. Ja, jag tror det. Det var något sånt.
Precis. Vad heter de? Elva och Tomte och Jaha, nej, inte Tomte. Det var ju någon av de tidigare där. Skogsråna där. Ja, någon av dem som var på Nyek. Mm. För det var ju på ett litet Nyeksfat. Mm, då hade det chansen att... Ja, då var det liksom... För nu är vi inne på svensk ek. Ja, fast det är på 200 liters fat så jag är inte orolig ens en gång. Nej. Jag snackar med kryddighet tycker jag. Mm, den blir kryddigare. Den blir det. Lätt röker. Mm, säger vi. Oj, vilken karaktär det var på det här. Vilket kryddbett. Mm. Vilket pepparbett. Fan vad gott. Ja, det är så jävla sjukt gott. Ja, ja det är det. Oh. Vilket bett är den där rackaren. Och torrt. Torrt. Den här är ju liksom lite vän med French Oak istället. Ja, den är det. Alltså, svenska eken är ju jäkligt spännande. Mm. Därför att i doften och lite smaken i början, då kan man nästan förväxla med skärror. Absolut. Men sen så bara, pang, så blir det bara, kastar de in ett pepparkorn med svart. Ja, det är galet. Det är både vit och svart peppar. Mm. Det är liksom det hela. Ja, det är galet. Vilket kryddbett alltså. Samtidigt som du har läder. Ja. Alltså, du har så mycket läder så att ja. det är galet nästan. Det är som att slicka på en nygarvad läderbit. Ja, det är det liksom. Sitta ligga och suga på en läderbit. Alltså, det är galet. Oh, det är så här våta skinnhandskar och ja. Doften då är det liksom kryddor, tobak, läder. Mm, det är grunden. Och kryddorna kommer från fatet och tobak och läder kommer från destillatet. Ja, det är galet. Ja, det är så jävla sjukt gott. Mm. Den här liksom, just den här stunden när man sitter med det här då, skulle man ju liksom vilja För eviga. Jag skulle vilja spela in det. Ja, precis. Så man kan minnas. Ja, precis. Ja, det är så sjukt. Ja. Häftigt, gott. Tusen tack, Eldvatten, för det här. Det är, ja, grabbarna där, vet du. Ja, shit. Helt magiskt. Jag såg att de ska ge ut någon ny serie nu med någon blends. I ålder. Olika åldrar. Mm. Det vore häftigt att följa. Mm. Du... Jag måste bara säga en liten sammanfattning av det här. Mm. Det är så vansinnigt långt ifrån perfekt. Ja, ja. Inte en enda av de här är perfekta. Nej. Men i min värld är de himmelska. Ja, allihop. Alltså det är det som är så galet, va. Det är så att man tror att man är gjord för att vara där nere. Den där uppe där man går bort. Ja, alltså. För jag bara älskar det här skitigheten och tuffheten och råheten. Helt alltså. Underbart. Och jag kan inte välja en favorit. Nej, det är liksom jag fick 7 barn och vilken ja. Vilka 6 duger inte för ja. Mig. Det går liksom inte. Nej. Utan alla 6 barnen är underbara. Det är liksom det här är, men det är väl det som är deras tanke, att ett, ja men som de sa, ett bibliotek. Ja. Över vad man gjorde på detta fantastiska lilla destilleri, för det var ju otroligt litet. Oskar och Christian. Och de kämpade med de här små pannorna liksom. Och... Fast de gjorde ju underverk. Ja, tycker vi. Det är ju ren magi. Ja, vad tycker vi. Ja. Det är ju ren magi det här. Mm. Mm. Så är det. Som är borta för evigt. Ja, travligt. Och om det nu är så att alla de här flaskorna finns på bolaget någonstans i Sverige, så bara ser ni en av de här, en gul eller blå etikett efter Eldvatten och Silent Weed, då är det bara att kasta sig över och köpa en pengar. Ja, absolut. Det är, så är det. Det är ingenting att tveka på. Nej. Det är, så är det. Alltså 995 spänn, det är... Mycket pengar. Jag skulle säga att det är billigt för det här. Ja, jo, men det är mycket pengar. Det är mycket pengar. 1000 spänn är mycket pengar. Det här är 6000 kronor liksom. Det är jättemycket pengar. Mm. Men om 10 år, då är det 60 000. Jo, jag vet. Det är så. Ja, minst. Minst? Det är, ja, det var en underdrift. Det är en underdrift. Ja, ja, fantastiskt. Mm. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, det är galet. Det är så gott. Och tack! Mm, tusen tack. Tack grabbarna på Eldvatten. Det är fantastiskt. En ära. Mm, det är en riktig ära att få prova det här. Mm. Jag menar ju inte så. Jo. Har vi sagt nog med superlativ?
Har vi någonsin inte gjort det när det gäller Grythyttan? Grythyttans destillat är ju, ja. Nej, det är, men jag ser fram emot att prova lite mer från Eldvatten. Jag tycker det är roligt, det de har. Det är spännande. De är roliga grejer. Ja, det är coolt alltså. Och jag är lite nyfiken på de här blendsen. Ja, det ska bli riktigt kul. Serie på tre, med olika åldrar på blends. Ja, vi hoppas vi hamnar här igen. Ja. Med lite mer Eldvatten. Vi säger så. Slanger.